Det kändes ju typ som man var en grupp människor som hade någonting gemensamt. Det var som en liten genuint familj. Intresse, ja, liksom. Det var som att man liksom kände igen alla man kunde snacka med. Det var liksom... Precis. Det var, jag vet inte hur många det var då som var aktiva liksom, men det kanske var... Men alltså, jag tror det är, liksom, för- och nackdelar med att någonting växer och blir större också. Mm. Att någonting blir mer populärt. Jag menar, alltså... jag vill inte sitta och låta för konservativ. Liksom. Jag tycker det är bra att det växer och att hiphop blir större också. Och det kanske är som du säger, att om hiphop blir större och nivån överlag höjs, liksom, så de unga som har vant sig vid att nivån brukar ligga på en viss grej, liksom, de kanske bara kastar ur sig att det som är i utvecklingsstadiet fortfarande suger. Liksom. Så jag vet inte, det är väl... Plus att varenda jävel rappar nu för det. Ja. Det är också det att folk kommer i... Alltså, många, jag kan tänka mig att wow, där nu, liksom, att folk sitter kanske inte och tycker att jag är bara en skön snubbe som tycker hiphop är kul och vill höra folk som gör låtar, utan de sitter och tycker att, ja, men jag är ju rappare. Ja, precis. Alla... De lyssnar inte som lyssnare, de lyssnar som rappare, liksom. Men jag tyckte mycket att när yngre kom, de bara kastade ur sig grejer, de jobbar inte med sin musik någonstans, känns som att de bara... De skrev en vers och så spelade de in den, sen släppte de det. Det var inte som att man jobbade med musiken heller. Att här jag har lagt ner arbete på min musik, kan du kritisera det? Och nu känns det bara som att man ska pumpa ut grejer och synas lite mer. Men det känns ju som att det är synd att det ska vara en negativ klang och att man pratar lite om det här yngre generationen. För de är ändå viktiga. Alla ska ha chans att utvecklas och få en schysst kritik. Ja. Jag vet ju att när jag började på WoW så var det så att då var ju liksom... Mikkelito och Kalle Kuttar och så feta inget. Det var ju det man såg fram emot liksom. Man gick in och kollade audioforumet, även RMK då, och så här, också så här, med i den biten. Så man gick liksom in i audioforumet varenda dag för att se om det hade kommit någon ny låt med så här, Mikkelito och Kalle Kuttar och så där. Ja, men det var, alltså, man hade ju sina kvalitets... Man visste så här, de här vill man ha liksom nya låtar med. Och nu jag vet ju själv, jag hänger så mycket på men inte i audioforumet. Och nu, som du sa, man känner inte igen artisterna, jag känner inte till, man har aldrig hört dem utanför WoW heller. Mm. Jag menar, ni uppträder, kanske inte på den tiden släppte en massa audiolåtar, men sen har ni ändå byggt en relation genom att uppträda live på det sättet också. Jo, precis. Plus att ju med att det är så många fler som rappar nu, så alltså förut kunde man ju lägga upp en låt och den liksom hängde kvar där i några månader och det folk fortsatte skriva och man kunde få liksom... Nu tar en halv dag, sen så är den 3 sidor bakom. Ja. Shit, alltså. Nu slänger man upp någonting och så får man kanske 10 kommentarer som försvinner. Och sen försvinner, eller hur? Men då var det liksom, vissa låtar kunde ju hänga kvar och ha så här 500-700 kommentarer i den tråden liksom. Och då, det känns ju, det är ju lite deprimerande nu att man så här lägger... Man känner sig sämre. Ja, nej, men du pratar om att feedbacken minskar på WoW, och du pratade förut om att gemenskapen minskar. Finns det någonstans där ersätts? Var kan man hitta den här gemenskapen och få de här fina kommentarerna? För mig nu, alltså, för jag känner precis samma sak så som du sa precis, att när man lade upp en låt för några år sedan, då var det så här, det kunde bli flera hundra kommentarer där allting mer eller mindre var liksom schysst snack och det är så här, det var vettiga konversationer liksom i tråden. Medans nu för mig i alla fall har det snarare övergått, för jag upplevde också samma sak när jag typ för något halvår sedan la upp någonting i vår hiphop audioforumet och den bara försvann liksom. Jag bara, okej, fan. Så, men nu har liksom alla de här 500 kommentarerna och det där feedbacken i mina ögon har övergått till när jag får si och så många 1000 views på YouTube eller si och så många 1000 downloads på något annat ställe liksom. Det är där jag känner att ja, och samtidigt då blir det så här att om jag lägger upp låten i form av ett YouTube-klipp eller en MP3 eller någonting sånt i audioforumet och den liksom på en halv dag, 2 dagar försvinner 5 sidor bak, då får jag inte de viewsen där heller liksom. Så då blir det att man går via andra kanaler istället liksom. Men alltså det är ju liksom inte WoW's fel. Nej. Ja, det är liksom det kommer nya grejer och folk blir mer bekväma liksom och de vill att det ska serveras så här. Ja. Så och det där lite, alltså den gemenskapen vi pratade om tidigare också, att jag tror att det blir svårare att skaffa en, eller så här, ha en gemenskap
på en hemsida när det finns så många användare, då är det ju snarare att det blir grupperingar liksom. Mm. Att de som började rappa typ förra året, de är fortfarande inne och typ tärrar varandra på audioforumet och typ så här, tävlar om vem som har flest trådar typ så här, och släpper ut typ så här, 10 låtar om dagen och såna här grejer liksom. Men tycker du det är synd, för det känns ändå som att WoW som sida är sjukt bra alltså att skapa kontakter på och släppa med sin musik på när man får ut något av det. För det är inte som att jag skapar kontakter och grejer via Facebook liksom, utan där har jag mina kompisar, det är det. Men på WoW kändes det ändå som att man knöt kontakter med folk som man inte kände och som man delade alltså, intresse och åsikter med på ett helt annat sätt och sökte sig liksom till. Men om 10 år på nästa sån här jubileumsfika liksom, då kanske det sitter någon som är P14 nu här i soffan liksom. Jag ska inte vara. Jo, men alltså, det är så här, de som under det årtiondet har varit mest aktiva på WoW och kommit upp sig mest liksom, jag menar det finns alltså, jag kan inte säga att jag sitter inne i audioforumet och liksom tjafsar med typ som är där. Jag har ingen relation till ja, P15 där nu liksom. Men de kanske bygger upp ett nätverk nu också liksom. Det vet ju inte jag. Det kanske de kanske är precis likadant och precis lika. Det hoppas jag. Ja, men precis, det kanske är precis likadant nu, bara det att, och sen så är det så, jag menar, från så som vi pratade med varandra när vi var yngre var ju på ett visst sätt liksom. Sånt utvecklas ju också, så de kanske sitter och pratar med varandra så, för att det är så man snackar med varandra på internet nu liksom, förstår jag. Så det kan ju vara hur fan som helst egentligen, det vet man inte. Det är vi som blir för gamla helt enkelt. Ja. Vi hänger inte med. Det blir bara värre. No. Och sen finns det de som är ännu äldre än er. Eller de tänker liksom på de kanske som, tycker vi som är 30-årsåldern nu som hängde när WoW öppna liksom. Ja. De kanske tyckte att vi var asjobbiga. Vem vet? Ja, men precis. Fråga Martin. Ja, Martin. Martin. Jag har någon sån minne av att jag bannade dig mycket. Har du blivit bannad av det alltså? Jo, det har nog hänt. Jo, men du var nog allmänt jobbig tror jag. Jo, det var jag säkert. Jag tänkte på ett annat begrepp som används ganska mycket. Och så här, man hör oftast som en diss här, i negativa sammanhang. Och det är ju ordet netsi eller wow-rappare. När man säger så, du är en jävla wow-rappare. Mm. Vad är en wow-rappare egentligen? Och, finns det kvar? Netsi utvecklades till wow-rappare. Liksom. Men sen, nu, alla är för fan wow-rappare nu. Liksom. Ja. Alltså de som kommer nu och utgör stor del av scenen och börjar slå eller liksom har slagit lite så, blir större i alla fall, det är alla de som har hängt på WoW innan liksom. Och spelat på Lava, Kulturhuset och liksom alla såna här små hiphop jams. Ja, vem fan sprider inte musik på internet då liksom? Ja. Då är ju Jay-Z en Netsy också. Liksom. Men jag kan tänka mig att det stack i ögonen på liksom de här gamla rövarna som pusha sin musik på kassetter och liksom i början av 2000-talet, slutet av 99 där liksom, och sen kom internetvågen och alla började släppa sin musik där liksom, och så fick de helt plötsligt lika mycket lyssnare och... Det jag blev som liksom wow-rappare och Netsy, det var att vid ett skede i allas utveckling mer eller mindre på audioforumet, det var alltid ett steg där alla lät ungefär likadant, eller det var samma stuk på musiken liksom, för att de hade blivit formade av kritiken och du vet hur man skulle göra för att, och jag har varit i det stadiet också liksom, men sen så när man har så här blivit bekväm och så här stabil i det, då hittar man sin väg sen. Men om man tittar på då vad ni har för mål med musiken, om ni jämför med när ni hängde på WoW och släppte musiken där i audioforumet och mål med musiken nu, hur ser skillnaden ut där? Jag skulle säga, jag tycker för mig är det fan samma skit, precis samma, jag har varit samma, exakt samma ambition och samma inställning i 10 år, och det har inte förändrats alltså. Vad är det? Don't give a fuck is man? Nej men fan, att hålla på med det här, vad fan som än händer. Det finns liksom ingen, jag ska hålla på med det här tills så länge jag pallar liksom. Tills jag känner att jag inte vill göra det längre. Mm. Tills jag tänker inte, det spelar ingen roll hur bra det går egentligen. Utan så länge det känns som att det är viktigt för mig så kommer man göra det i alla fall. Det är bara, ja, det är det som är ambitionen. Mål och sånt utvecklas ju hela tiden också.
jag menar, om du sätter upp ett mål och sen så når du dit, du kan inte stanna där liksom. Du måste ju fortsätta. Delmål helt enkelt, ja. Slutmål. Mål och vision, delmål. Så var du för? Ja, alltså jag vet inte, sen jag har varit liten har jag alltid liksom sysslat med musik. Jag sjöng jättemycket när jag var liten och liksom gick i trean och hade popgrupper och ja, hela den. Så jag har alltid velat bli artist och jag har alltid sett liksom alla stora popstjärnor framför mig. Och sen när jag började syssla med hiphop så var det fortfarande det som jag såg framför mig, att jag ville bli stor, jag ville att folk skulle liksom recognize min musik. Och idag tror jag att jag har en annan inställning till hela, jag vet inte om det var hela kändisskapet när jag var liten som var så här, man är stor. Idag så tror jag att det är viktigare för mig att jag, och så kan jag släppa musik som folk tycker om och så får jag bra respons för det, så jag är jättenöjd. Men sen är det väl också sådana mål att jag känner att fan, jag är inte nöjd med den här låten. Hur ska jag bli bättre? Jag vill fortfarande utvecklas och tvinga mig själv att sätta ribban högre för mig själv. Så jag tror att jag är mer, eller ska jag säga, det var så mer allvarligt då när jag var yngre och hängde på. Och idag känns det som att jag har en annan, alltså fortfarande lite samma inställning, men jag tar mer lätt på det och känner liksom att jag är för min skull mycket mer. Men om vi tar och tittar in mot framtiden, vad tror ni händer med WoW i framtiden och med er WoW i framtiden? Tror, alltså det kommer ju alltid jag tror fan, om det bara fortsätter som det gör nu, så tror jag fan, alltså, som vi sa, de här nya kidsen kommer ju säkert liksom utvecklas likadant som vi utvecklar i Stackboro. Så fan, om man bara kör på som det är nu, så tror jag kommer leva kvar liksom. Jag tror definitivt det kommer finnas kvar och kommer säkerligen liksom öka i så här medlemmarantal och sånt också. Ju mer så här hippa grejer man matar allting med, desto större blir det ju automatiskt. Avslutande visdomsord, tips till de små barnen på WoW. Eller var snälla mot varandra. Ja, love like WoW. Tänk på delivery. Vi ska avsluta med en sista fråga, och det är bara ert bästa respektive sämsta WoW-minne. Ja, det är väl alla polarna man träffar liksom. Som vi snackar om, halva vänskapskretsen är ju tack vare WoW liksom. Träffa Rickard. Det tänkte jag ha som mitt sämsta. Ja. Det bästa, alltså jag vet inte, jag tyckte det var jävligt kul för att när jag precis hade börjat så gjorde jag en liten fuling. Jag skulle typ så här försöka hypa upp mitt namn lite grann på WoW. Och så gjorde jag en, jag så, kollade in i audioforumet och så såg jag att det var en grupp uppifrån Norrland som syntes jävligt mycket och det var mycket rabalder kring dem. Så då gjorde jag en audio-diss till dem där jag gjorde mig själv sämre än vad jag var. Liksom, jag verkligen så här rappade så dåligt jag kunde typ på den här, så att de skulle svara. För att sen svara tillbaka och vara fyra gånger bättre tillsammans med några kompisar då. Och det var lite kul för att det blev verkligen så här, det blev lite hype kring den här audio battlen typ. Och först bara så släpper jag en skitdålig diss, de dissar mig hela gänget liksom på en hel grupp, Pure Records tror de kallade sig. Och sen så svarade jag tillsammans med Funky Fresh och Aiken och Y, och sen så vann vi stort typ. Och sen helt plötsligt så var RMK liksom så här, ja, ah, det var RMK på så, så det var lite kul. Kef skulle släppa en netplay. Så sa han till mig att vi skulle göra ett skitspår. Och då tänkte vi så här att man kallar det för skit. Men på svenska blir det ju skit liksom. Då tänkte vi att, ja men vad fan. Jag spelar in en sketch när jag sitter och bajsar och sjunger på hans låt. Liksom. Så tänkte vi arrangera upp det. Men sen tänkte jag, vad fan. Jag ska vara for real för en gångs skull. Så jag mickade upp min toalett liksom. Satte mig och så bajsade och så satt jag och sjöng på hans låt där inne i badrum. Morsan undrade varför jag drog in sladdar. Ja, sen släppte han det där liksom, så att jag fan bokstavligen bajsat på Kefs mixer. Värsta var ju att du satte micken i toaletten liksom, så man hörde liksom verkligen knaster och plummer. Allt kom med liksom. Detaljer. Men folk trodde ju inte att det var på riktigt.